God dag, god dag, En väldigt vanlig sak att eh, man stöter på i ett spel är såklart att vi har en dörr. Och när vi kommer fram till dörren så vill vi kunna interagera med dörren. Vi vill få den att öppnas och stängas såklart. För att göra det här så behöver vi aktivera någon form av trigger och eh, det ska vi göra i programkod. Så det ska vi kika på nu. Jag har likt min gamla fysik lärare förberett lite grann och eh, vi har här en liten scen som består av två stycken väggar och två stycken dörrar. Jag har en dörr till vänster och en dörr till höger. Jag har även gjort en parent till de här dörrarna som de ligger som barn under. Och Jag tänkte vi skulle ta och animera. Så när man kommer nära dörren så ska de här Slidas öppna. För att göra det där så börjar vi med att eh, hålla markeringen på Door Parent. Och under projektmenyn säger Create Animation Animator Controller. Den här kontrollen är den som kommer att hantera våra animationer. Vi kallar den här kontrollen för Doors för det är det som den skall göra. Så där, hur ska då animationen här se ut? Ja, för att hantera animationer så behöver vi två fönster. Under window-menyn och animation finns fönstren animation och animator. Det är de som vi ska använda här. Om vi tittar på animator-fönstret för den här Doors så är den tämligen tom och tittar vi på animationsrutan för den här så är den också tämligen tom. Men det ska vi göra något åt nu. Jag tänkte vi börja med att dra Doors till Door Parent eftersom det är där som den ska ligga. Vi ser här om vi markerar Door Parent att den har en transform och nu har den även en animator påkopplad på sig. För att börja animera den här dörren så klickar vi på Create för att göra oss en ny animation. Vad ska vi då kalla den här nya animationen? Jag föredrar faktiskt att göra en katalog som vi kallar för Animations. I Animations-katalogen börjar vi att göra den enkla animationen Door Idle. det vill säga det läget där dörren helt enkelt är som vanligt. Och, när dörren är som vanligt, då är det inte mycket vi behöver göra alls. Dörren ser ut precis som dörrar brukar se ut. Men vi ska göra oss två stycken klipp till. Vi ska göra en öppningsklipp och en stängningsklipp. Vi, vi klickar här på Door Idle och säger “Create New Clip”. Det här nya klippet vill vi kalla för “Door Open”. Och Save på den där. Vi har nu en ny animation och vi ska nu bestämma vad som händer när man öppnar dörren. Vi markerar den ena dörren och noterar vilken transform dörren har. För nu ska vi animera. Vi trycker på rekordknappen. Vi noterar att playheaden här uppe blir röd. Och det betyder att vi nu håller på att spela in saker hur ska då animationen se ut? Ja, dörren ska ju öppna sig på något sätt här. Dörren ska komma till det här läget ungefär. Vi kan se här uppe. Här har vi fått röda siffror. betyder att vi håller på att spela in någonting. Så den ena dörren ska öppna sig. Och den andra dörren ska också öppna sig. Så på det där sättet så ska animationen se ut när dörrarna är öppna. En sekund in i filmen så vill vi ha de här klippen. En sekund in i filmen så ska dörrarna vara öppna. Och när animationen startar då ska dörrarna vara stängda. Så vi väl markerar våran Door Left och drar den till sitt stängda läge. Ungefär på minus 1. Och den andra dörren, Door Right, ska vi också se till att den är stängd i läge 1. Det är väldigt praktiskt att kunna fylla i de här siffrorna så att man får riktiga värden på det. Nu kan vi stänga av den här animationen. Om vi nu tittar på hur dörröppningen ser ut så börjar animationen på punkten 0. Och efter en sekund så har vi kommit till full animation. Så där ser dörröppningsanimationen ut. Vi behöver även en dörrstängning så vi tar väl och skapar oss ett New Clip kallar för Door Closing. Det här nya Door Closing-klippet ska ju vara en inspelning även det. När filmklippet är färdigt ska dörrarna befinna sig som de är nu. Och när filmklippet börjar ska dörrarna vara öppna. Vi kan väl börja med att dra dörrarna till de värden vi hade här så att vi får så att det ser precis likadant ut. Minus 2,95 vill jag minnas att jag hade där när vi började det hela. Och en sekund in i filmen när animationen är slut så ska dörrarna vara i sin stängda position. Det vill säga ungefär på minus 1 och den andra dörren ska befinna sig på 1. Det är alltså positionerna för de här som vi ändrar på. Vi stänger av inspelningen och kikar på den där. Animationen börjar med öppna dörrar. Och när animationen är färdig efter en sekund så är dörrarna stängda igen. Så på det sättet så har vi då gjort våra animationer. Vi såg här att vi skapade en katalog där vi la animationerna i. Om vi klickar på Animationskatalogen så ser vi animationerna Door Closing, Idle och Open. I animator nu har vi fått, om vi zoomar in lite grann, i animator rutan har vi nu fått de här animationerna som vi skapade. Vi kan placera de här animationerna så här så att vi ser dem lite bättre och skalar om lite grann så här så vi ser det ännu bättre. Så där! Nu ska vi då göra de här animationerna och vi ska bestämma oss för när de här animationerna ska göras. Vi har tre stycken tillstånd framför oss. Tillstånden är Door Idle som går ut på att dörrarna helt enkelt det är som de brukar. Vi har tillståndet Door Closing som betyder att dörrarna stängs. Och vi har tillståndet Door Open som betyder att dörrarna håller på att öppnas. Det här är våra tre stycken tillstånd. Och det vi har framför oss är en så kallad tillståndsmaskin. Vi ska nu se till att skapa triggers som gör att de här dörrarna triggas av saker och ting. För att göra triggers så börjar vi med att under Parameters lägga till en parameter som vi kallar för en trigger och ge den namnet Open. Vi skapar en ny trigger. Och ger den namnet Close. Det här är våra två stycken triggers och nu ska vi göra det här. Vi börjar med att högerklicka på Door Idle som är vårat ursprungstillstånd. Högerklickar och säger “Make transition”, alltså gör en övergång. Och då vill vi ju gå till tillståndet Door Open. När ska det här tillståndet inträffa? Vi klickar på pilen och väljer här borta i listan vad det är för tillstånd, condition, som ska gälla för att det här ska inträffa. Condition är open. Återvänder till Door Open. Nu håller dörren på att öppnas och när dörren håller på att öppnas och ska stängas så gör vi en övergång, en transition till Door Closing. Vad är det då som ska gälla? Jo, naturligtvis att condition ska vara den andra triggern vi gjorde, nämligen close. Slutligen gör vi från Door Closing en transition upp till Door Idle och den transition ska inte vara någonting. Nu har vi skapat oss våran tillståndsmaskin och vi har skapat oss våra två stycken triggers. Det är de här triggersen, ursäkta svenskan, det är de här triggersen som vi har som ger våra övergångar i den här tillståndsmaskinen. Från då Ridal till opening och till closing. och Allt det här styrs med hjälp av vår tillståndsmaskin. här. Eh, nu ska vi se till att eh, ta bort den här loopningen som kan finnas här. Om vi tittar på door open så stämmer det bra. Door closing stämmer bra. Men door idle, ja den behöver vi ta bort själva loopningen på. För att ta bort loopen på det här så... Eller förresten, vi tar och gör det lite senare. Eh, vi återvänder till vår scen. Och eh, i våran scen så vill vi ju ha någonting som ska trigga den här. Vi vill skapa någonting som gör att när vi kommer i närheten av våra dörrar så ska den här animationen köras. För att göra det där så tar vi och markerar våran Door Parent. För vi vill göra en Collider runt den här nu. Så vi tar och söker oss fram till en Box Collider. Box Collider är den gröna fnutten som vi har där nere och den är ju tämligen lite just nu. Vi vill nog sizea upp den där en aning så att den täcker i alla fall runt omkring dörren. Sådär stort ungefär. Nu ser vi att våran trigger går här utanför på ett smidigt sätt så det där blir klart bättre. <hör> nu ska vi då ta och skapa de här tillståndsövergångarna, våra triggers helt enkelt. För att göra våra triggers så behöver vi någonting som aktiverar triggers. Vi vill att när spelaren rör sig inne i den här lådan, när spelaren träffar på den här lådan. Vi kan väl titta hur det hela ser ut uppifrån. Det ser jag faktiskt att våran box Karlaje, Det kan vara lite större än då. Något sånt där kan vi säga man kommer inom den här zonen så ska dörrarna öppnas. Vi vill på något sätt se till att när spelaren kommer in i den här zonen så ska dörrarna helt enkelt öppnas. För att lösa det där så behöver vi en programkod. Vi behöver en controller för det där. Så vi lägger till en controller och det finns en hel del olika sätt vi kan lägga till skript på våra controller. Men om vi skriver namnet på kontrollen, Door controller Ursäkta mig. New script door controller På det där sättet så blir det där bättre. Nu gillar jag att ha skript i en katalog för sig så i Assets-katalogen, Create folder Skapar en katalog som är namnet Scripts och så drar vi door-controllern door in i skript Så nu har vi ett skript här. För att hantera det här skriptet så ska vi för första gången se till att, eh, att vi använder rätt kodmiljö. I Unity Preferences klickar vi på alltså huvudmenyn och preferences eller file och preferences, så finns det en knapp där det står external tools. External script editor. Här kan det stå någonting annat. Om vi väljer att browsa efter den kodmiljön vi vill ha så kan vi då i utforskaren välja den kodmiljön som vi vill använda oss av. Jag har använt Code, Visual Studio Code, alltså, för den tycker jag är trevlig att använda oss av. Om vi tittar på vad DoorParent innehåller så innehåller den nu alltså en transfer, en Transform, en Animator, en Box Collider och en Skript. Vi dubbelklickar på det där skriptet för att öppna skriptet. Och då öppnas skriptet i Visual Studio och Visual Studio ser ut på... Förlåt, Visual Studio Code ser ut på det här sättet. Här ska vi nu skriva de sakerna som vi säger ska hända när vi träffar på en händelse. Det är i skript som vi hanterar allt det här. Utan skript så kan vi inte trigga någonting och det vore ju tråkigt. Så vad ska vi skriva? Vi vill ha först och främst en referens till min animator. Så vi skapar oss en ny animator. Och vi kallar den här referensen till My animator. Eller My animation eller vad vi nu vill ha. Sådär. Jag vill även veta om huruvida dörren är öppen eller stängd. Lite Sanity check där. Så vi gör en liten variabel som vi kallar för Door Open. Så det där får bli början på det hela. I startfunktionen som är den funktion som körs automatiskt så fort det här den här skriptet startar eller när spelet startar eller för att vara helt exakt när objektet som skriptet ligger på först tillverkas eller syns. Då körs funktionen start. Och när vi startar igång det här spelet så är ju Door Open Falls därför att eh, dörren är stängd när vi börjar med. Men vi behöver ju kunna hantera våran animator också. Och det tänkte jag vi skulle göra nu. För att skapa oss den här kopplingen så skriver vi myanimator är lika med och nu ska vi på något sätt få tag i våran animator. Det finns en funktion som heter Get Component. Get Component. Och den funktionen ser då till att hämta in en viss komponent som vi använder oss av. Om vi tittar tillbaka på Unity så befinner vi oss i DoorParent. DoorParent har möjlighet att få tag i komponenten Transform, Box Collider, sig själv och Animator. Så det är vår animator som vi vill ha reda på. Så animator. Så. Get Component Animator gör att vi får en referens till vår komponent som är just av typen animator. Sådär. Vi kan ta bort det här för det behöver vi inte. Nu ska vi använda en funktion i Unity. Det finns många funktioner i Unity och vi vill använda oss av OnTriggerEnter. OnTriggerEnter är en funktion som inträffar, eller det är en händelse rättare sagt som inträffar när någon knockar till en trigger. Så någonting har träffat på våran trigger. Det vill säga den här box collidern vi hade på vår door parent. Någonting har träffat på den. Vi behöver ta reda på vad det är. Vi kollar vad det är för någonting. Om det där som krockade med oss som vi kallar för other. Om other är ett game-objekt som har en tagg som är player. Om det som krockade med oss var en player, ja i sådana fall så vet vi att dörren ska öppnas, Door open ska vara true och därefter så vill vi sätta igång själva animationen. Vi vill på något sätt säga Doors open. Open var ju namnet på den trigger som vi hade. Om vi hoppar tillbaka till Unity och våran animator så ser vi att vi har ju två stycken parametrar. De heter Open och Close och det är även de parametrarna som är vårt condition för att ändra tillståndet i vår tillståndsmaskin. Vi vill kunna säga åt någonting att öppna och stänga dörren. Så om våran trigger enter, om någon kommer in i våran triggerzon, då vill vi köra funktionen open. Alltså vi vill be dörrarna att öppna sig. På samma sätt som vi har en open så vill vi ju på något sätt detektera när något kommer utanför våran zon. Vi vill ha en on trigger exit. Om trigger exit inträffar ju när någonting går utanför vår zon, så det vi vill göra är att eh, först en liten sanity check. Om door open är sann, det vill säga om dörren är öppen, då ska vi stänga dörren av den anledningen att vi har exitat. Vi har kommit ur våran kollisionszon. Så det vi gör är att säga Door open är false Och sedan vill vi säga till funktionen DOORS att köra en CLOSE. Men vi säger hela tiden till DOORS att göra saker och ting. Men vi behöver faktiskt säga hur DOORS ska fungera också. Vi skriver funktionen DOORS som indata får Doors en sträng. Vi kan väl kalla strängen för en direction, en riktning. Vart ska dörren stänga sig? <kör> och nu behöver vi alltså i programkod sätta en trigger. Och våran trigger, det är ju den här open och close, den som triggar igång övergångarna mellan våra tillstånd för att på det sättet kunna spela upp våra animationer. Vi säger till vår animator att sätta en trigger. Och triggern som vi vill sätta är vår Direction. Vi sparar det här skriptet och tittar igenom det lite grann. Vi har skapat oss en referens till våran animator. Vi har skapat oss en liten ihåg-lapp för om dörren är öppen eller stängd. Vi har startat igång det hela med att ge en referens till våran animator. Vi har en funktion som heter on-trigger-enter och alla funktioner som vi har skrivit här idag, bortsett från den här sista Doors-funktionen då, är funktioner som är en del av Unity. Det här är inga funktioner som jag har hittat på eller dragit ur byxfickan. Det här är riktiga funktioner. Jag tänker mig att ON-TRIGGER-ENTER är en funktion som inträffar när vi... När någonting kommer in i våran kollisionszon. Och det jag gör är att jag kollar om det där som kommer in i våran kollisionszon är en pryl som är taggad med player. I sådana fall så säger vi Doors open. Om vi istället kommer på ontrigger exit, det vill säga någonting försvinner ur vår kollisionszon. Då säger vi till Doors att close. Själva Doors-funktionen då? Doors-funktionen fungerar på det sättet att eh, när vi får reda på vart vi ska gå, kan förstora texten lite grann här. Vi får reda på open eller close som uppenbarligen är våra vackra conditions för att byta i tillståndsmaskinen. Vi säger till våran animator att trigga igång en händelse som är just open eller close. När vi säger till Doors close så använder vi upp funktionen Doors med indatan vilket håll den ska stängas åt, i det här fallet close. Och då sätter vi en trigger som är just close. Vilket passar utmärkt därför att i Unity heter just våra tillstånd Open och Close. Om Vi hoppar tillbaka till vår scen och tittar i vår spelvy. Så ser vi här nere att vi har ett felmeddelande i vårt spel här. Unity Any Controller Does not contain a definition for game object. Alltså game objekt är lite fel. Vi tar och tittar tillbaka på vårat skript igen. Game object gillade den inte alltså. Hur kan vi skriva game object på ett annat sätt? <coughs> vi vet ju att other är det som vi har blivit krockade med. Om vi trycker på punkten här så kan vi få reda på taggen på ett smidigare sätt. Vi säger helt enkelt bara other.tag. Så vi suddar ut det där. Så om det andra är en tagg, alltså om other.tag är player, då går det bra. Vi sparar skriptet och återgår till Unity. Men före vi gör det så i Unity så fick vi ju ett felmeddelande. Det var skrivet i rött längst ner. Det betyder att det är ett felmeddelande. Felmeddelandet såg vi berodde på ett fel i vårt skript. Och eftersom, eftersom vi har installerat de här extensions i, i Visual Studio Code. Eftersom vi har installerat Debugger for Unity och så vidare. så kan vi då få hjälp av Texteditorn att skriva rätt istället. Om vi nu tar och antingen väntar lite eller trycker på play-knappen... då hann jag inte ens det, så har skriptet automatiskt kompilerat om. Och av den anledningen så ser vi helt enkelt att saker och ting verkar fungera ändå. Vi ska göra en spelare här också. Vi eh, tar skifflar om fönstret så vi ser vad vi gör här. Vi behöver göra en spelare och vi gör en enkel spelare. Vi gör en eh, tredje objekt-cube. Och den här kuben får vara våran spelare. Vi kallar den här för... Eh, vi kan kalla den för player. Vi kan kalla den för vad vi vill. Men det viktiga är att vi ger den här en tagg. Och taggen vi ger den här är player. Som vi kommer ihåg av skriptet så tittade vi ju på om taggen på den där grejen som träffade oss var player. Så i sådana fall så får vi vara noga med att ge den här taggen player. Om vi tar och tittar på den här playen så har playen en position. Om vi tittar rakt uppifrån så befinner sig playen där. Vi kan flytta ut playen lite grann. Så men det vi behöver göra är att den här playen den ska ju vara en fysikalisk sak. När jag startar mitt spel så ska den här playen ramla ner och eh, trigga igång dörröppningen. Så för att den ska kunna göra det där så behöver vi en rigid buddy på den. Rigid buddy var ju den som gav eh, fysikalitet till spelet. Så... Om vi tar och ställer kuben eller spelaren på rätt sida om dörren. Sådär. Och så tar vi och kör igång det här spelet och ser vad som händer. Inte mycket alls. Kuben laddar inte på golvet. Det var lite märkligt. Kuben landar ovanför golvet. Jag tror vi har ett litet problem här med... Är det Door Parent? Den har en box collider som har en storlek. Ja, box colliden måste ju vara en trigger. För box colliden ska ju lyssna efter händelser här. Så box colliden behöver såklart vara en trigger. Annars kan ju inte den här trigga igång någonting. Vi provar igen. Ja. Bollen ramlar ner och dörrarna ser till att öppna sig. Om bollen är utanför ytan så händer ingenting. Men när bollen kommer in i ytan så öppnar sig dörrarna. Och så kan bollen försvinna åt andra sidan och dörrarna stängs. Och vi kommer tillbaka. Och dörrarna öppnas. Så på det här sättet så kan vi då se till att göra en dörröppnare i Unity. Vi har en spelare som kommer in och dörrarna öppnas och stängs beroende på hur situationen är. Så på det där sättet så kan vi då använda våran Animator och våran Animation för att göra de här klippen som vi har gjort. Så Vi har gjort en Door Closing Clip, en Door Idle och en Door Open. Nu ser jag här vi måste ta bort loopen på open för open och close de ska ju inte loppa medan Door Idle den får lov att loppa. Nu blir det nog lite snyggare här. Vi tar och tittar på det där igen. Ta upp min scenby så jag kan styra min spelare också. Spelaren går innanför zonen och dörrarna öppnar sig. Och Spelaren går igenom dörren och utanför zonen och dörrarna stänger sig. Spelaren ändrar sig. Kommer du ihåg att han glömde plånboken. Sen går tillbaka in i zonen. Dörrarna öppnas, går igenom dörren. Och nu kommer vi snart utanför zonen, vilket gör att dörrarna stänger sig. Och Sen så ändrar vi oss. Ändrar oss lite till och inser att det är jättekul med animerade dörrar på alla håll och kanter. Så på det där sättet så kan vi lösa det där och eh, vi löste det hela genom att skapa oss animationer och eh, animationerna som vi gjorde, tre stycken. Door Idle som inte gör någonting. En Door Closing-animation som ser till att eh, hela tiden öppna och stänga dörren och den sista animationen vi gjorde var en door Open som ser till att öppna dörren allt eftersom animationen går. För att koppla ihop det här så gjorde vi ett animator-objekt, en tillståndsmaskin med tre stycken tillstånd. Idle-tillståndet, Open-tillståndet och Closing-tillståndet. För att hantera de här tre tillstånden så behövde vi en trigger som är open och en trigger som är close. Och eh, när tillståndena ändrar sig från door idle till door open exempelvis så kunde vi klicka på pilen och säga vilket condition som triggar igång den här animationen. Samma sak här nere. När dörren är öppen och ska bli stängd, vilket condition är det då? Jo, då är det ju condition close som gäller. Och vidare så kopplade vi på lite programkod på den här för att kunna trigga igång att eh, när någonting kommer in i våran box Collider så kollar vi på det som kom in och om det där som kom in hade en tagg som var player så i sådana fall så öppnar vi dörren. Och när någonting går ut ur våran kollisionszon så kollar vi om det där som kom ut var en player och i sådana fall så säger vi close på dörren. Så på det där sättet så kan vi då helt enkelt hantera animationer och eh, sånt där i Unity. Vi har även kikat på hur man programmerar saker i Unity och eh, det där var något nytt. Eh, en del kanske väljer att använda Visual Studio. Eh, de flesta använder nog Visual Studio Code. Om ni vill så kan ni använda vilken texteditor som helst för att skriva era skript. Om ni är kära i brackets eller smultron eller G-edit eller vad som helst så det är bara att välja vilken extern texteditor som ni använder er av. En bra grej med Visual Studio Code är att den är liten och kompakt och innehåller dessutom med hjälp av lite extensions alla saker i Unity som vi kan tänkas behöva. Det där var det jag hade tänkt att gå igenom idag så jag hoppas ni har lärt er en hel del. like for me